nyss hemkommen ifrån Kina också, Glenn, är du? Ja, jag var nere och hälsade på Tobbe i 8 dagar. Ja, och hur upplevde du detta? Det var faktiskt, Shanghai är en mäktig stad alltså. Mycket puls, händer mycket. Yes. Och sen är det väldigt höga byggnader. Ja. Turning torso, slängda väggen, säger jag. Mm-hmm. Det finns 4 sådana på höjden där. Smack. Men vad, åt du något konstigt? Nej, det var mycket sådana här chip-shop-grejer. Ja, okay. Men jag vet inte vad fan det heter. Nej.